Qambari mot Murtazaliev. Minus 65,8 kilo. Får vi se vad dessa två explosiva gentlemen kan erbjuda. Börjar direkt med två stenhållna low kicks. Som Murtazaliev kontra tillbaka med en hög. Båda verkar lite spända. Medan Murtazaliev kom in här så såg man Qambari. Han varmde upp med lite take där och så här. Ska vi se om man kan bjuda på några sådana. Gick på en hög spark där, fick inte riktigt in den. Och Qambari han tar faktiskt matchen på kort notis. Ursprungligen så skulle Murtazaliev ha mött Ali Yazbek. Men grejen är att Yazbek och Qambari, de är träningskamrater på Redline Training Center. Så jag kan tänka mig att Qambari har varit lite medveten om Murtazaliyevs gameplan och stil. Murtazaliev hade bra press mot buren där, men Qambari lyckades ta sig upp. Och detta är utan tvekan två av Sveriges absolut i särklass bästa gym. A-Stars och Redline Training Center. Båda två har fostrat fighters som har gått vidare till UFC, världens högsta liga. Och de vi ser just nu, det må vara A-klass fighters, men jag har inget tvivel om att de kommer ta sig längre. Åh, det var snygga slagkombinationer där från Machete Qambari. Fick in en väldigt snygg ledande uppercut. Ja, han hittar den långt också. Murtazaliev är han som har press mot buren här. Qambari försöker gå på nedtagning utan att riktigt lyckas. Han har bra driv och framåt. Det är en intensiv stil som Qambari har. Han smekte med en machete för att man skär ner motståndet. Och det fick man se när han mötte Ismail Fadda och avslutade honom på teknisk knockout 22 sekunder in i den första ronden. Det är Murtazaliev som har mitten. Det är han som har dominansen i matchen. Qambari får hela tiden jobba defensivt och försöka slå sig ut från buren. Han jobbar bra med sin overhand där och har hittat den ett par gånger. Oh, det var snygga slagkombinationer där för Murtazaliev. Ja, återigen den här uppercutten som han hittar, men Qambari gör... Oh, det var en fin hård benspark. Det känns som att Qambari han slänger allt han har i varenda slag. Intensiv fightingstil som sagt. Murtazaliev, jag tror han har lärt sig lite grann. Jag tror en del, fans kanske känner igen honom från Fight Club Rush där han förlorade mot Eladio Bravo som har gått vidare till att vara en av de absolut bästa A-klassfightersarna vi har i Sverige just nu. Så absolut ingen skam att förlora mot Eladio Bravo, men jag tror att Murtazaliev lärde sig en hel del från den prestationen där han var lite för aggressiv och blev kontrad ganska många gånger i den matchen. Han ser väldigt stabil ut nu, kontrollerar mitten på jättefint sätt med fotarbetet inne i buren. Qambari gör jättefint nivåskifte. Åh, men kolla vilken vändning där. Vad snyggt av Qambari att hålla toppositionen. Jag tror han är inte alls hotad just nu för någon submission. Och väldigt snyggt där, avsluta första ronden på topp. Murtazaliev lite frustrerad där. Han har precis kopplat dartchoken. Ja. Men ingen tid kvar att arbeta med det. Nej, tiden till slut för honom. Och jag kräver in till den svåra frågan. Vem har du som rondvinnare? Återigen, väldigt svår fråga, precis som du nämnde Sebastian. Men jag skulle nog säga att Murtazaliev har haft mitten och haft kontrollen. Jag skulle säga att han har första ronden. Ja, jag kan nog hålla med om det där. Och uppmärksamma fans känner säkert igen några från hörnorna här. Vi har till exempel proffsfighters Ali Taleb i Qambaris hörna som är obesegrad 4-0 enbart avslut. Medan Murtazaliev har
Murtazaliev har Mohamed Bavan i sin hörna. Får vi se vad som händer här. Vem kan ta initiativet i rond två? Oh, snygg spinning backkick där från Machete. Många brukar tappa balansen där i hela den rörelsen, men han kan bara hålla en jättefin balans genom hela den rörelsen. Och hans shorts talar ju för en grappling, eller för en striking stil egentligen. Det är lite sådär klassiska thai-boxningsshorts. Verkligen. Men återigen, det är Murtazaliev som har kontrollen i mitten och tvingar Qambari att hela tiden jobba defensivt. Och samtidigt, vad gäller poängkriterierna så är kontroll den sista kriterien. Det är ju striking, grappling, aggression och sedan kontroll i den ordningen. Så det, det kan absolut betyda en hel del att pressa framåt, men om man blir prickad och träffad på vägen in varje gång, då väger det inte riktigt lika tungt. Så kan det ju vara. Murtazaliev försöker skaka av den här slagkombinationen. Där fick vi se en till nedtagning, ett nedtagningsförsök från Qambari. Han har ett jättefint nivåskifte, lyfter upp! Oh, vilken balans från Murtazaliev. Ja, verkligen. Oh, kolla! Han får istället in en egen fällning. Väldigt, väldigt fint. Och han kommer få krucifixpositionen, ser det ut som. Oh, wow! Dzhabrail Murtazaliev vinner på submission, andra ronden på Kimura. Jag trodde det var en amerikan. Ja, förlåt, amerikan var det, ja. Det var svårt att se från vår position, men, yeah, men man såg klappen. Murtazaliev återvänder till vinstkolumnen på ett fint sätt. Submission rond 2. You don't have.